Hej och välkommen tillbaka. I den här genomgången så går jag igenom volym av kon, pyramid och klot. Varför de har satt dem i samma avsnitt, om man säger så, samma delkapitel. Det är på grund av den här, och så dividerar man med 3 allihopa. Så det finns 3 som är nämnaren. Det är exakt samma, till exempel i cylinder så hade ni volym på den här är stort B multiplicerat med H, rätt block är exakt samma, prisma är exakt samma, men när vi pratar om kon och pyramid så pratar vi även att vi dividerar, det är bara 1/3 av cylinder, alltså kon är 1/3 av en cylinder. Pyramid är 1/3 av en rätt block till exempel. Och klot är speciellt. Det finns här som vi måste använda. Men som är viktigt att ni kunde använda här är att det är 4 stycken. Det är nästan som är så här, 4 stycken koner finns i en klot, om man säger så. Det är den som är viktigt, att ni måste kunna förstå att det finns 4 stycken och sen pi-radien. Därför den här är radien upphöjt till 2 multiplicerat med pi. Sen höjden är nästan som, ja, höjden och radien är lika långa på något sätt. Det är därför vi har 3 radier där. Alltså radien gånger radien gånger radien. Den här kan se ut så här. V är lika med A multiplicerat med B, alltså den här basytan. Här är det basytan också. Exakt samma som vi gjorde med cylinder också. Okej? Okay. Ja, vi tar exempel nu då. Här, hur mycket rymmer det cylinderformade glaset, alltså den här. Så vi måste tänka på arean först. Så har vi V är lika med B, stort B multiplicerat med H. Stort B är arean till basen, basytan. R upphöjt till 2 multiplicerat med P multiplicerat med H. Så radien är hälften av 8, så har vi 4,0 upphöjt till 2 multiplicerat med P multiplicerat med höjden som är 6,0. Och det här är kubikcentimeter. Så har vi 16 pi multiplicerat med 6,0 centimeter. Så har vi 96 pi kubikcentimeter. Jag glömde det. Eller ungefär 96 pi. Om ni har inte miniräknare som ger pi, det går bra att använda 3,14. Men jag ska använda pi som det är. Så det är 96 pi. Så har vi... Oj. 96 multiplicerar med pi. Så får vi 301,6. Ungefär 301 kubikcentimeter. Och det motsvarar 0, ja, 0,301 liter. Eller det motsvarar också 30, nej, hur många deciliter? 10. 3 deciliter ungefär. Ska vi titta på konformade glaset då istället? Så har vi fortfarande 8 där. Men den här gången så V är lika med stort B multiplicerat med H dividerat med 3. Så har vi stort B där, så har vi
radien och pi till 2 multiplicerar med pi, multiplicerar med h, dividerar med 3. Så har vi radien är fortfarande 4,0 och pi till 2 multiplicerar med pi, multiplicerar med höjden är fortfarande 6 kubikcentimeter, dividerat med 3. Så om du ser när det här är ungefär, den uppe är ungefär 3 deciliter har vi gått igenom. Dividerat med 3 så blir det 1 deciliter. Så här är det 3 deciliter. En tredjedel av den är 1 deciliter. Det är därför att det stämmer den här deciliter, vad är det? 3 deciliter. Det är därför det stämmer den här formler som vi har. Ska vi titta ett annat exempel. En klotformad apelsin har radien. Så har vi radien där. Radien är lika med 3,5 centimeter. Beräkna apelsins volym. Så V är lika med 4 stycken P. Multiplicerar med radien upp till 3. Dividerat med 3. Alltså 4 stycken är lika radien och höjden är lika långa koner om man säger så. Så 4 multiplicerar med pi multiplicerar med radien som är 3,5 upp till 3 dividerat med 3. Då har vi kubikcentimeter. Så har vi 4 multiplicerar med 3,5 upp till 3. Om ni har ingen miniräknare som kan beräkna upp till 3. Ni kan väl räkna med 3,5 multiplicerar med 3,5 multiplicerar med 3,5. Multiplicerar med pi eller 3,14. Sen dividerar vi med 3. Så det får vi ungefär 180 kubik centimeter. Och jag ska lösa alla uppgifterna i boken, så jag hoppas att ni hänger med även där också. Ha det bra!